Här ser vi resultatet av att tänka att den där remmen, den ser jävligt risig ut. Men om jag ändå kanske bara spänner upp den lite grann så kanske jag överlever fram till våren. När det är lite varmare att stå och byta sån här skit. Kan jag visa här lite grann då. Den här remmen var ju väldigt hård. Men det var också så att innan den gick åt helskotta så var det några av de här piggarna som saknades på remmen. Och det kanske är ett tecken på att typ något sånt där kanske det såg ut. Och att några sådana piggar saknas är väl ett, kanske ett, möjligtvis ett tecken på att alldeles strax kommer hela remmen gå åt helvete. Som tur var så har jag lite förutseende här åtminstone skaffat mig nya remmar. Och tipset här när man köper nya remmar till en sån här bil är ju att inte gå på vad folk säger om att har du AC så ska du ha den här remmen och jada jada jada. Det känns aldrig som det stämmer, utan kolla vad det står på remmarna som sitter i bilen, vad det är för längd på dem. Så det är det enda sättet. Så här har vi 11,9 i bredden på remmarna och båda två, men sen är det olika längd då. 888 tror jag det var på den här remmen som gick åt helskottet här nu, och 885 är ju ganska nära, men det kanske blir lite tajt på den. Det här brukar ju ibland vara 10-10 står det här, men 10-13 är det ju ibland också då. Det är ju ganska nära, det är några millimeter skillnad. Men det är väl okej med 3 millimeters skillnad, men man har ju inte hur långt som helst på spännaren. Så att det får inte vara någon jättestor skillnad på längden på dem. Och bredden är ju viktigt, men det är ju den här standard 11,9 då på alla remmar på en sån här bil. Så när man nu ska byta generatorremmen så är det väl dags att byta den här andra remmen också då. Så att man inte, den går åt helskotta här alldeles strax då. När man ändå håller på kan man lika väl ta båda. Så se om man kan se någonting här nere då. Där har vi en justerskruv, eller en skruv som man behöver lossa. Nedanför vattenpumpen sitter på det här glidskenan här då. Det är ju alltså här nere. Rakt ner från höger sida. Då ser man ju remhjulet där. Där är den här glidskenan. Det är lite för mörkt där för att hamna på kameran nu. Men den lossar man på. Och sen så har man ju. Där har vi ju justerskruv sen då. Och de här ska man vara jädrigt försiktig med, de justerskruvarna. För att det är väldigt lätt att dra sönder gängorna i dem då. Den sitter ju i en sån. Så att det är väldigt bra när man spänner upp de här, så är det nästan bättre att bryta med en koben. Sen är det ju såklart då viktigt att man faktiskt har släppt på den här muttern innan man försöker dra med justerskruven. Den muttern som håller fast alltihopa, det är 13s justerskruven här bakom. Det är en 10s då. Så att har man såna här långa hylsor så är det ganska lagom för att få plats där. För att ta de här. Och skruvar man loss här på justerskruven så släpper man ju på den då. Och då är det ibland att den sitter kvar. Men då kan man ju bara rycka i remmen här för att få det att glida inåt. Och ja, man kanske får hjälpa till att bända lite, trycka den uppåt. För det har ju suttit där länge kanske, och då vill det gärna sitta kvar i sin position. Men nu börjar vi få lite slack här. Får släppa lite till så får vi väl tillräckligt med utrymme för att kunna trä av den här remmen. Så, då har vi fått in den här hjulet tillräckligt mycket för att kunna trä av remmen. Och då kommer den ju av allihopa här, och då kan man ju liksom bara trä den över några av de här fläktbladen i taget här. Så får man ut den då. Så att det är inte svårare än så. Som en liten bonus till de som kommenterat innan om snarkningar så kommer här dagens mekar soundtrack. .10-13 var tydligen den här. Och då har vi 10-10, så då kommer vi få lite mer trångt och trä på den nya då. Och då är det ju samma procedur igen då. Trä över den över fläktbladen. Några stycken i taget här så
slipper man montera av den. Men det är ju så här, ibland är genvägar i senvägar. Kanske hade det gått snabbare att bara montera av den här fläkten här då. Så, då var första remmen på då. Fick släppa lite till här på spännaren som sagt. Sen jag la på den på remskivan där nere och på servopumpen är väl detta. Och drog i den då för att få den att åka in. Och sen hakar jag loss den här igen. Det här vattenpumpen och servopumpen, de rullar ju lätt liksom. Det här hjulet sitter ju på motorn här, det rullar ju inte så lätt, men sättet jag la på den här nu i alla fall, jag vet inte vad som är absolut smidigast, men jag la ju på den först där nere på motorn, sen la jag på den på denna, sen la jag på den i botten på det hjulet och sen snurrade jag på det hjulet för att få den att åka på hela vägen då. Och då gled den ju, hade jag ju tillräckligt slack att den gled runt på det här hjulet, remhjulet, remskivan längst ner på motorn här då. Så det tyckte jag gick ganska smidigt i alla fall. Så nu är det dags för nästa rem här då. Spännarna här till generatorn. Och de sitter här under till. Där ser man justerskruven. Och det är väl den skruven här nere då som är själva fastlåsningsskruven. Så börjar man spänna upp den här nere så man inte glömmer av det. Göra klart det är en grej innan man påbörjar nästa så glömmer man ingenting. Nu är det lite uppspänt här. Lite kan man dra i remmen. Jag hoppas att det här är tillräckligt spänt. Det är ju väldigt frestande här nu. Nu gjorde jag ju som jag sa att man inte ska göra här och spänner upp med stelskruven då. Jag talar av egen erfarenhet där när jag säger att man inte ska göra så. Jag har dratt sönder sådana innan. Men när man har bråttom så chansar man lite. Det är väldigt frestande här nu då. Spänna bara lite till hela tiden på justerskruven. Och då, det kommer ju resultera i att man drar sönder den då. Så jag har dratt den. Det sitter någorlunda men det är, finns lite här på remmen. Jag tycker den är tillräckligt spänd ändå. Man ska ju inte överspänna remmar heller liksom. Så. Men det är ju det där, det är tråkigt när de slirar och tjuter och så. Inte att glömma nu då. Så är det ju så att man ställer om sitt spärrskaft till lossa. För nu har vi dratt åt här 13 på framsidan. Tar vi 10 så här och så lossar vi justerskruven nu. Så att den inte sitter i spänn hela tiden. Kör några varv här. Så. Så. Ska vi se här. Där är skallen lite ute. Och det räcker. Då sitter den inte spänd när det vibrerar och sånt där. Så slipper den få massa stryk. När motorn vibrerar och man kör och så. För att den sitter i spänn. Så sparar man de justerskruvarna lite till förhoppningsvis. Nu är det dags för samma på generatorsidan. Den här är bud på att lossa lite på när remmen är av och allting är nedsläppt. Att juxa generatorn, köra den lite upp och ner så att det mjuknar till i den här leden då. Så att den verkligen rör på sig där. Sen spänner upp med justerskruven igen. Att man kanske lossar även lite grann här uppe och smörjer upp här uppe. För att allt motstånd är ju extra belastning på justerskruven. Och då är det ju lätt. Det är, man ligger på marginalen hela tiden när man spänner upp med justerskruven. Lätt att dra sönder då om man inte ger den alla bästa förutsättningarna. En självklarhet. Men det är kanske lika bra att säga det. Mina två bästa kompisar är rostlösningsspray och VD40. Det är väl samma smörja i burkarna kanske, men att man smörjer upp framförallt justerskruven då, men även alla andra skruvar här. Så, har jag lossat på 13 skruven där nere och jag har skruvat ut min justerskruv en bra bit här. Nu ska vi trycka ner generatorn då. Jag ska böja sig runt den här leden så vi får på remmen. Jag har inte gjort någonting åt den här än så länge.
se om vi kan filma här och få se hur lätt den går ner. Jag trycker på den. Den sitter som berget. Precis som jag misstänkte. Därför tipsar de att lossa på det här. Den här också då. Jag lyckas inte få ner den. Där rör sig inte någonting. Men det sitter som berget. Och jag är villig att satsa lite pengar på att lossa den här kommer hjälpa till. Så. När jag fick hängt mig med båda händerna. Ena på remskivan och andra på generatorn här. Och la hela kroppstyngden på. Då åkte den faktiskt neråt. Muttern är en 13-nyckel. Men den där då är en 12-an. Så man måste ju hålla emot här och annars rotera det bara. Så hålla emot med 12-ans här då ute på själva bultskallen. Så det här är väl för att man inte ska behöva ha två 13-nycklar. Men det är lite irriterande att man behöver leta fram en 12-a här helt plötsligt. Så, en liten reflektion här. Nu när remmen äntligen är på. De som var uppmärksamma såg nog att jag hade lagt remmen fel här förut på vattenpumpen. Den ska ju såklart gå från motorn och upp till generatorn. Talar jag nu av precis upprepad erfarenhet att man släpper på den här justerskruven och så tror man att man ska få på den och så står man och bänder på remmen och så släpper man på justerskruven och så står man och bänder på remmen och så släpper man. Man behöver släppa mer än vad man tror. Alltså den nya remmen är ju inte riktigt exakt formad och man ska ju över hela kanten och man ska över med insidan så att släpp av ordentligt på justerskruven innan man ger sig på och försöka på remmen. Man står här och skruvar 1000 varv på den här skruven och tröttnar på det och tycker att nu borde det väl ändå vara nog. Nej, det behövs 3 gånger så mycket till. Men nu har jag äntligen kommit till läget där remmen hoppar på och jag har släppt tillräckligt mycket. Så nu ska vi vändas upp då. Och här på, här har jag smörjt lite granna här emellan och här emellan för att få den att gå lätt här nu då. Här är det ju bra att sätta ett koben och bryta upp generatorn. Men jag fuskar lite och ser om justerskruven håller för mig. Så spänner vi upp det. Och andra sidan är uppspänt och sen är det ju testköra då om det skriker eller inte när man startar motorn. Då har man inte spänt tillräckligt om det skriker. Och remmarna här, de går ju från generatorn och ner till remskivan på motorn där nere då. Mittersta för generatorn och sen den innersta går ju till vattenpumpen och servopumpen från det allra innersta på motorn. Jag vet inte riktigt vad de andra är till för här. Det här är en Volvo 940. Från 1994 så är första generationens Volvo 940. Har man en sån här fläkt och grejer här. Vi kan ju kolla, vända oss om och se hur det ser ut här. Tittar här istället. Här har vi en Volvo 740. Inte 940 utan en 740. 1992. Så det sista året här då tror jag. Och här har vi ju lite mer remmar. Men ni ser servopumpen, vattenpumpen och remskivan på motorn är exakt samma där. Sen har vi ju remmen till generatorn. Och sen har vi en till remma då. Så att på yttersta på motorn här sitter ju tydligen då AC-pumpen som sitter där nere. Vet inte om det är exakt samma montering. Men jag gissar det på 940 ser det väl antagligen likadant ut då om man har AC. Så kan jag ju passa på här och kika lite på den här remmen på 740 här då. 11,9 gånger 10,13 är det ju till generatorn på den då. Och det var det ju inte på 940. Där hade vi 8,85 till generatorn. Men 10,13 satt ju istället här på 940. Så jag ser inte nu vad det är för rem, men det får vi se här när det behöver bytas. Så att det är blanda och ge på de här jädra remmarna på olika bilar och här då. Så att det är alltid bäst att kolla vad man har innan man har kört sönder sin rem och inte kan läsa på den. Så det är väl bra att skriva upp någonstans. Kolla medan
era bilar funkar bra, och så skriv det i någon bok ni har i handskfacket eller något sånt där, vad det är för storlek på de här remmarna, så slipper ni köpa fel och stå och jäklas. Ett tips här. Här är de här lapparna som satt på remmarna som vi har satt på nu. Nu vet vi att de passar allt sånt här. Här står det ju vad det är för remmar. Storlek och alltihopa. Och man kan ju lämna lite tips till sig själv här då. Eller ledtrådar. Skriver man dessutom, är man duktig och skriver här ett datum på det, så är det ju ännu mera. Och så skriver jag att det är generatorremmen här. Och här datum och vattenpump och servo. Och här står det storleken. Kastar in detta i handskfacket eller reservhjulsbaljan eller ja, någonstans i bilen. Det är väl mitt tips att hålla det i samband med den bilen det hör till. Så ju fler sådana här ledtrådar man lämnar till sig själv, ju enklare kommer man ju ha. För nästa gång kanske man kör sönder remmen utan att först kolla upp på, eller ha koll på exakt vilken det är. Så ju fler ledtrådar man lämnar till sig själv, ju enklare blir det. Det här kanske blir till nästa ägare på bilen ett tips också då. När saker och ting är servat och bytt då. Det är också ett tips om ni köper en bil. Leta lite i handskfacket och i reservhjulsbaljan och i bagagen och lite sådana här ställen. Och se om ni kan hitta sådana här ledtrådar. Så. Det är uppspänt här nu. Den är tajt som bara den. Vi ser här när det blir varmare kanske. Om den blir längre då, remmen kanske. Nu är det ju minusgrader här och kallt och jäkligt. Så att, får vi se om man kanske behöver spänna den här igen till sommaren. Men jag har spänt upp den så att den är så tajt så det bara går. Min uppfattning är ju att när man har remgnissel och sånt, så är det ju oftast den här generatorremmen som släpper. Och det är kanske så när det sitter bara på två hjul istället för tre. Så blir det ju mer slack och sånt här då. Och... det är också så, om man kört runt med en gnisslande rem, då är det ju inte bara att spänna upp, utan då behöver man ju en ny rem. Den remmen som har slirat där, den är ju slut. Så att man behöver sätta på en ny rem om man har kört runt med gnisslande rem. Gnisslar det till och man bara spänner direkt, ja men då kanske det må vara hänt, men många är väl som så att man inte orkar spänna direkt utan det får gnissla ett tag. Och då behöver man ju en ny rem. För annars om man bara spänner upp den remmen så kommer den ju ge upp ganska snart. Liksom. Så ja. Nu är det uppspänt här. Tajt som bara den. Skruven där i botten är åtdragen. Under remskivan. Där. Ser ni? Mutten där är åtdragen ordentligt. Och... nu, inte att förglömma, är att släppa på justerskruven här nu då. Så att inte den sitter i spänn. Och så. Lossat lite på justerskruven här. Ett litet lapp här, det räcker ju. Det behöver inte sticka ut några stora mängder. Glöm nu inte att dra åt den här igen också. Det var det sista jag tänkte säga. Justerskruven är 10 och fastsättningsskruven är 13 där under. Så är man klar sen då för provkörning. Så. Alla lamporna har slocknat förutom en lampa. Alla lamporna har slocknat förutom en ljusvarningslampan här då. Ser vi ju. Remmarna löper på fint. Det man kan kolla på här då, även om det inte tjuter här nu då, så kan man ibland se remmen liksom åka upp och ner så här då, här på den långa biten. Om remmen flärpar upp och ner så här, inte bara rakt löper runt, då är den ju för slack då. Då behöver man spänna lite till så att den liksom... Här ser det ju bra ut. Remmarna rullar liksom runt. Inget svaj upp i remmen här. Så här ska det se ut. Det är min åsikt. Och svaj, då är det för löst. Och
Och nu hör jag att Lilleman börjar vakna här också. Så att det var väl tur att vi hann klart. Ha det gott. Hej då. Glöm inte att prenumerera. Kommentera och gilla gärna också.